Leif, kan du berätta lite? Vad är det här då? Ja, jo. Ja, det här är helt enkelt ett instrument som man använder för att insamla bevismaterial direkt från brottsplats. Ja, såklart. Det var tanddragen kvar. Såklart. Ja. Men den där rackarna? Ja, det här är en helt vanlig polisbatong. Svarta Sara, den har jag själv haft förmånen att använda för att ja, tala ut helt enkelt med en del proggare. Mods och annat lösöre. Det ser ju som ett konsumentprogram för vuxenleksaker. Hör du, Gavey? Du glömde visa vad man sätter i batterierna!